vilken fin! Tack, jag har jättemånga gossier hemma. Mer än vad du har. Och kan inte du ta med alla hit någon gång? Det är ganska svårt, för jag har både hos min mamma och hos pappa. Jag har väldigt många, förstår du. Och de är olika färger. En är regnbågsfärgad. Va? Regnbågsfärgad? Ja. Ja, det där spelet är asroligt. Vi laddar ner det också. Ja, vi laddar ner det spelet och det spelet och det. Vi kan inte ladda ner för många, det vet jag, för det har pappa sagt. Ja, men vi kan ladda ner några till, vi får ju plats. Ja, men snart kommer det inte få plats. Jo, det får säkert plats med den där också. Men vi tar inte den, Melvin. Den andra är faktiskt mycket roligare. Hur vet du det? Du har väl spelat det? Jag kommer inte ihåg att du spelade en gång hos Wilmer. Och just det, men den där då? Nej, Melvin, nu tar vi slut. Kolla vad du har gjort, nu har du tagit slut. Men vadå, då kan vi bara avinstallera. Ska vi inte spela den där? Okej. Det är ju din favorit. Ja. Men hallå, vi skulle ju leka med bilar. Lycka då. Nej, du håller på att förlora. Nej, jag förlorade inte. Hallå. Milo. Sluta Max, du stör. Åh nej Milo. Se nu vad du gjorde. Du gjorde så jag förlorade. Max, du får faktiskt sluta störa nu. Vi kan ju leka med Karin och Lisa istället. Kommer du inte ihåg att vi skulle leka med bilarna? Vi sa ju det, vi skulle köra bilrace. Men vi vill inte det, vi vill spela på iPaden nu. Ja, exakt. Du får faktiskt sluta störa. Lek själv istället i så fall, om du så gärna vill leka med bilar. Melvin, Max, Milo, Lisa, Karin. Mat. Nu är det visst mat, kom Lisa. Okej. Åh, attans, nu har vi inte spelat klarspel bara för att Max störde. Kom nu, Melvin. Åh, vad gott det var. Ja, verkligen jättegott. Eller hur, Lisa? Visst var det gott? Ja. Ja, jättegott. Vad bra. Men vem var det som bakade dem? Ja, det var Karins pappa som bakade dem. Han var ju ledig idag, så han var hemma här hela dagen. Och ja, så överraskade han mig lite när jag kom hem. Och bakade lite kärleksmums. Eller ja, han överraskade ju oss alla. Ja, jag tänkte det kanske kunde vara lite kul att bjuda er på någonting eftersom ni har varit så snälla och bjudit oss hela tiden. Ja, det var jättesnällt. Och gott var det också. Ja, det var verkligen jättesnällt. Jag tror inte vi fick äta godis. Nej, för sig. Ja, vid sådana här specialtillfällen så får man faktiskt det. Ja, precis. Vi har ju fin besök. Ja. Men hur har er dag varit då? Ja, den har varit bra faktiskt. Det gick bra på båda mötena, eller hur Karin? Ja, fast det var lite tråkigt på den där utredningen. Men vad fick ni göra där då? Inget speciellt. Det var bara tråkigt prat om mitt liv och sånt. Jaha. Ja, men det är ju sånt man får börja med antar jag när man precis gör det. Så hon pratade med mig och Johanna om Karin ganska länge. Du får inte säga vad vi pratar om. Nej då, såklart. Men ja, massa olika saker. Men Karin var när hon var liten och lite sådana saker. Ja, men pappa, du skulle inte säga. Jag sa ju inte någonting. Jo, det gjorde du. Ja, förlåt gumman. Nej. Vi behöver inte prata om det om inte Karin vill såklart. Nej, det vill jag inte. Det är för privat. Nej, jag bara undrar om det gick bra. Ja, det gick bra. Ja, själva utredningen har inte börjat än. Det kommer nog ta väldigt lång tid. Vi måste ju prata med dem först då. De måste lära känna oss och lite sådana saker. Så ja, de pratar med både mig, Johanna och Karin och ja. Så vi får se vad som händer sen då. Nästa gång ska vi komma tillbaka hit och prata ännu mer. Och Karin ska få göra massa övningar. Vadå för övningar? Jag vet inte riktigt, de sa inte det. Men de ska väl bara bygga med klossar och rita och lite sådana saker. Men det låter ju som roliga saker. Ja, jag visste inte när man fick göra så roliga saker när man var på utdelning. Men det heter utredning, gubben. Jaha. nej, det visste inte jag heller faktiskt. Ja, imorgon så ska ju jag till barnmorskan igen. Ja, precis. Åh, vad roligt. Men det ska bli spännande att se vem det är som ligger där i magen. Ja, eller hur? Undrar vem det blir den här gången. Vi får väl se vad det blir.
Barn. Barn. Karin. Pojkar. Pojkar, det är dags att vakna. Det är dags att gå upp nu. Dags att vakna, barn. Inte nu. För trött. Nathalie håller på att göra ordning frukost åt er. Okej, okay. Vadå för frukost? Ja, ni får välja lite om ni vill ha våfflor eller rostad macka eller yoghurt eller ja, det finns lite vad som helst. Våfflor? Ja. Brukar ni äta våfflor till frukost? Ja, ibland så. Nu är det extra specialtillfällen när du är här, Karin. Men vänta. God morgon, Milo. God morgon, Milo. God morgon. Den där rushikanen måste få er att vakna till, va? Ja, faktiskt lite. Alltså på riktigt. Ni har börjat få så lyxigt. Nästan lyxigare än mig. Jag äter både våfflor till frukost och har en rushikan i dröm. Det var precis som jag förut. Har vi lyxigare än dig, Karin? Nej, men jag sa bara nästan faktiskt. Så det jag sa. Men vänta, ska inte vi till tandläkaren idag? Jo, precis, det ska vi. Därför så tänkte vi att det skulle gå upp nu. Melvin, vi måste vakna nu. Vi måste gå upp. Och redan. Ja, kom nu. Okej, killar, nu måste ni gå upp. Skynda er nu. Vi har lite bråttom. Men ska inte din mamma följa med dig till tandläkaren, Karin? Jo, men vi skulle ju mötas där hos tandläkaren. Det är så knäppt, verkligen. Hur kunde vi liksom råka på nästan samma tid och allt? Eller jag i alla fall samma dag. Ja, det är faktiskt väldigt konstigt. Fast kul. Ja, precis. Då kan vi gå till tandläkaren allihopa tillsammans. Ja, förutom Lisa då. Hon får inte följa med. Nej, just det. Lisa har ingen tid. Det är bara vi som har. Men brukar ni alltid ha tandläkartid samtidigt? Jag menar eftersom att ni är trillingar och så. Ja, det brukar vi faktiskt. Ja, men inte Lisa. Nej, inte Lisa. Aha. Se upp, Melvin. Vad är det? Sluta skräms, jag är faktiskt trött. Melvin har lite morgonhumör kan man säga. Det har jag inte alls det. Jag och mamma och pappa säger i alla fall det. Melvin, du höll på att trampa på Karins glasögon. Hej Karin. Nej men tack så mycket Milo. Nu ser jag egentligen bättre. Men vi skulle bli kul att gå till tandläkaren idag. Ja, jättekul verkligen. Ja, inget märkvärdigt men... Tycker du också det ska bli kul, Milo? Nej. Men vad är det med Milo nu då? Han gillar inte tandläkaren. Nej, han har lite tandläkarskräck kan man säga. Ja, han är lite rädd för tandläkaren. Det är inte alls det! Ja, alltså... Sist vi var där så var han, blev han jätterädd och ledsen och började gråta. Jaha, oj. Så han tycker nog inte det ska bli så kul. Men kom nu, vad väntar vi på? Nu går vi och äter frukost. Ja? Ja. Det som är bra med att gå till tandläkaren är för att man slipper skolan. Har det gått, Lisa? Bra. Är det verkligen så bra att äta våfflor med remoulad och yoghurt nu när vi ska till tandläkaren? Just det, tänkte vi inte på. Det är inte så bra att äta socker precis när man ska till tandläkaren. Just det. Nej, det glömde vi. Du är så klok, Milo. Ja, verkligen. Men tror jag fått något hål i min tand nu då? Nej, Milo. Nej, det behöver inte oroa dig. Det är bara om man äter för mycket socker hela tiden och aldrig borstar tänderna. Då kan man få en hål. Men jag har ju glömt borsta tänderna flera gånger. Nej, jag tycker du har varit ganska noga sista tiden. Ja, det är klart. Du borstar ju nästan varje kväll. Men kommer du inte ihåg att jag glömde borsta tänderna en gång? Ja, men en gång gör ingenting, Milo. Nej, det är ingen fara. Inte om du bara glömmer en gång. Det är såklart viktigt att borsta tänderna, men det gör ingenting om man råkar glömma en gång. Nej, det gör ingenting. Man får inte hål bara för man glömmer en gång. Tänk om jag glömt fler gånger än en. Det tror jag inte. Du är väl noga. Ja, du är jättenoga, Milo. Du behöver inte vara orolig, gubben. Det går säkert jättebra hos tandläkaren för allihopa. Ja, för det är ju så coolt att vara hos tandläkaren. Ja, det är det faktiskt. Det är väl inte så märkvärdigt. Ja, lyxig frukost vi har idag då. Ja, bara för att Karin är här. Japp.
Så ni menar att ni bara har en frukosten för att jag är här? Ja. Ja, det är ju speciellt att du är här, Karin. Att du är så modig och sovit över här 2 nätter nu. Det är jättemodigt. Ja, verkligen. Hörde ni, trillingar? Att om inte jag fanns så skulle vi inte äta så här god frukost. Nej, och då skulle inte jag vara lika rädd. Men Milo då? Ja, det också i och för sig. Pappa? Ja, vad är det, gubben? Jag är nog klar med frukosten nu. Men är det säkert? Du har ju knappt ätit någonting, älskling. Men jag kan inte äta för jag är så nervös och orolig. Men älskling, du behöver inte vara nervös. Det kommer ju gå jättebra. Ja? Jag tror att jag går och borstar tänderna istället. Noga. Okej. Stackars Milo. Så farligt är det inte hos tandläkaren. Nej. Så, är ni klara? Ja. Ja. Och vad säger du, Milo? Är du också klar? Mamma, tror du jag borstar tänderna noga? Får se. Ja, du har borstat tänderna jättefint. De ser helt rena och vita ut. Men är det säkert? Ja, det är säkert, Milo. Kom, så går vi till tandläkaren. Karins mamma väntar där. Ja, ni får gå först. Ja, och det ska bli så himla kul. Ja, verkligen. Mamma. Kom igen, Milo. Det kommer gå jättebra. Kom nu. Nu går vi. Så, då ska jag ta den här. Kan du gapa? Ja, ja. Så. Jag var tvungen att blåsa igen några. Och nu ska jag fortsätta kolla på den här tänder igen. Och då tar vi den här. Ska se så att det är någon. Det var en löst han var, eller har du två? Jag har 2 stycken. En där uppe och en där nere. Okej, hur många tänder har du tappat då? Vet du det? Ja, vi har inte, men... Varför ber mig prata när jag måste öppna munnen? Jag kan inte prata med ett öppen mun heller. Ja, förlåt mig. Ja, men Karin, låt inte så oförskämd. Oh, förlåt mig. Nej, det är ingen fara. Ja, jag har i alla fall tappat typ 6 tänder. Oj, men det var väldigt många. Ja, där ser jag att du har en vuxen tand som börjar växa. Ja, och där ser jag en tand också. Där. Ja, det ser bra ut det här. Ja, vuxentänderna ser ut att ha skött om bra. Mm. Hoppas inte jag har några hål bara. Det tror jag inte. Inte om du är noggrann med tandborstningen. Bra, vilken tur, för jag borstar tänderna typ varje morgon och varje kväll som man ska. Ja, det är bra, Max. Det ska man göra. Sen kan ju sånt vara ärfligt också, det här med tänder, men ja. Jag tror säkert att du har jättefina tänder, Max. Karin däremot vet jag inte. Så, om du gapar lite här, bra. Se. Aj, men Karin! Nej, inte bit så där, lilla vän. Förlåt mig. Jag råkade bara, det var inte meningen. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Förlåt mig. Det är ingen fara. Jo, jag tror att vi börjar bli klara med den här med Karin. Så du kanske kan gå och hämta de andra. Ja, självklart. Bra. Bra, jättesnällt av dig. Tack. Ja, Karin. Hon har ett hål. Men ni får nog boka en ny tid så vi kan laga det. Okej. Var då någonstans? Var i hålet? Det är ganska... På en av baktänderna. Så det är inte på någon av vuxentänderna. Så det är bra i alla fall. Okej. Men ni behöver boka en ny tid i alla fall. Men men jag är nog klar med den här lilla damen nu då. Så att... Äntligen är jag klar. Du kan få dricka lite vatten här. Ja. Här, varsågod. Tack så mycket. Varsågod. Och då ska vi se här. Mamma? Ja? Har jag ett hål? Ja, du har ett litet hål. Så nu måste du vara jättenoga framöver att borsta dina tänder noga, okej? Men jag gör ju det, mamma. Nej, det gör du inte. Du lyssnar inte på mig när jag säger att du ska borsta tänderna. Men det är för att jag glömmer. Karin, du kan inte bara... Skilja på att du glömmer saker hela tiden. Jag vet att du är lite glömska av dig ibland. Men såna här saker är jätteviktiga. Man kan inte glömma så här viktiga saker. Jag kan inte rå för att jag glömmer saker. Men det här med borsta tänderna, det är liksom, det kan du inte glömma. Det är bara en sak man gör. Det är en rutin. Förstår du? Ja, men det är att jag är så stressad innan jag ska till skolan. Och då glömmer jag det. Sluta skylla på skolan nu, Karin. Lyssna på mig istället.
Jag glömmer inte, annars får vi skriva en kom ihåg-lapp som tandläkaren sa, eller hur? Ja, ja. Så, nu har jag sagt till dem så de kommer snart. Gå, men vad bra. Är Karin klar? Ja, hon är klar. Åh, här har du dina glasögon, Karin. Åh, tack så mycket, Max. Här, jag kan sätta på dem åt dig. Åh, tack. Varsågod. Ja, det är väl bäst att vi går nu då, Karin. Men hallå, jag vill ju vara med och kolla på när trillingarna blir undersökta. Ja, fast jag ska lämna dig till skolan, sen ska jag till jobbet. Du får inte missa skolan nu. Mamma, snälla, kan vi inte vara kvar lite, liten stund i alla fall? Snälla. Men Karin, jag måste föra iväg till jobbet nu. Kom nu. Men mamma, jag vill inte. Och förresten så kan jag gå själv. Du behöver inte bära ut mig, det är jättepinsamt. Ja. Fast slår det rekordet om hur många pinsamma saker du har gjort idag hos tandläkaren då, Karin? Förstår inte hur mycket jag skämdes. Åh, nej men hej! Åh, hej! Karin, hur gick det? Det var så himla pinsamt. Gud vad jag skämdes. Va? Men vadå? Vad hände? Nej men Karin, ja, hon var jätteduktig och så. Men först så skvallrade hon att hon äter godis jättemycket och inte borstar tänderna. Oj, nej men är det så? Ja, alltså det är faktiskt så, men hon äter inte jättemycket godis så ja, hon behövde kanske inte säga det till tandläkaren så jag skämdes ihjäl. Och sen, ja, så hittade tandläkaren att hon hade ett hål i en tand som måste laga. Oj, nej men det var inte så roligt. Nej, så att vi får boka en ny tid och ja, fixa, laga hålet helt enkelt. Jaha, oj, men stackars Karin. Ja, fast det är väl bara bra. Då får hon lära sig en läxa att hon faktiskt ska sköta om sina tänder lite mer. Det blir ju så när man inte borstar tänder. Det är klart att man får hål då. Man äter massa godis och inte borstar tänderna. Det är väl inget konstigt. Nej, för sig. Ja, och sen så bet Karin tandläkaren i fingret. Jag tycker det är helt okej. Bara att jag har ett hål. Och va? Har du ett hål i din tand? Ja, en av dem. Men annars sa tandläkaren att jag hade fina tänder. Karin, nu måste vi gå. Men nej mamma, jag vill vara med när trillingar blir undersökta. Ja, men jag måste skjutsa dig till skolan nu och sen ska jag till jobbet. Nathalie kan inte göra allting. Nu när hon varit så snäll och ställt upp här så... Ja, och ställt upp och att du får bo hos henne så... Hon kan inte göra allting hela tiden. Ja, fast skolan ligger väl inte så långt härifrån? Nej, det gör hon inte. Ja, Karin missar ju massa på skolan bara. Men snälla mamma, det är mycket roligare att vara här än i skolan. Ja, jag håller med Karin. Det är faktiskt sant, det tycker jag också. Och det skulle vara mycket roligare om Karin var med. Ja, men det ska ju inte vara roligt att vara hos tandläkaren. Eller ja, det ska ju inte vara helt fruktansvärt tråkigt heller. Men du kan gå till jobbet så kan jag skjutsa Karin till skolan efter det. Det blir ju bra. Och nej men är det säkert? Ja, självklart, det går bra. Det är ändå väldigt nära. Åh, nej men vill du verkligen det? Jag vill inte vara till besvär. Nej, nej, det är inget besvärligt. Det är bara kul för barnen, okej? Okay? Åh, nej men ja, tack. Det skulle ju vara jättesnällt. Ja, varsågod. Åh, nej men tack så mycket. Ja, självklart. Ja, då går jag då, Karin. Hej då. Hej då, mamma. Och glöm inte att du ska gå till mig efter skolan. Ja, då. Ja, då börjar vi då. Ja, så att Max har jättefina tänder. Och jag ser inte att han skulle ha något hål i alla fall. Åh, nej men vad bra. Duktig är gubben. Tack mamma. Så att ja, då kan vi ta nästa. Ja, nu är det min tur. Ha! Vänta, jag ska bara höja upp Max här. Lycka till Melvin. Tack så mycket Max. Så bra, du kan sätta dig där.